Tack för den introduktionen, Gunnar. Och tack också för att jag har blivit inbjuden att prata här idag. Jag känner mig ju ganska mycket som en outsider inför Stockholms läns arkeologi, får jag ju säga. Men det är kanske det som är poängen. Men det är ju så att jag har ju faktiskt ett tidigare liv bakom mig som grävande arkeolog inom uppdragsarkeologin och med ett specialintresse för just undersökningar av gravar från brons- och järnålder. Och under närmare 10 års tid så var det just det som jag sysslade med. Och jag har skrivit en hel del om gravarkeologi. Och jag var under en period samordnare för UVs nationella nätverk kring just gravarkeologi. Och jag skrev en doktorsavhandling där största delen av arbetet handlade om att gå igenom lite drygt 2000 undersökta vikingatida gravar från sydöstra Skandinavien. Och jag tröskade igenom en mängd rapporter och arkivmaterial kring de här olika platserna och gravarna. Och under min tid i det här gravnätverket så gjorde vi också den här boken Dealing with the Dead, som jag och Tore Atelius var redaktörer för och som jag fortfarande tycker har en del intressanta poänger i det här sammanhanget. Det allra värsta som jag var med om var när jag tvingades tillbringa en sommar i Småland, där UV Syd i samarbete med Smålands museum grävde ut ett stort röjningsrösområde med diverse hypoteser kring just gravar i röjningsrösområden som skulle testas på den här platsen, vilket ledde till, vilket också skedde, men till ganska stora kostnader i mänskligt lidande, får man väl säga. Jag kan väl säga så här att jag tycker naturligtvis inte då att järnåldersfälten är färdigundersökta, vare sig i Stockholms län eller någon annanstans, och jag ska försöka göra några poänger kring detta. Och jag tänkte börja här på Jotahammar-gravfältet i östra Blekinge, där jag kommer ifrån, och så var ett gravfält där jag faktiskt var ganska många gånger när jag var liten. Och jag fick höra ganska många gånger att de här runda groparna som finns på en massa ställen på det här gravfältet antingen var hopstöttade kammare eller plundringshål. Men när jag sedan skrev min avhandling och kollade upp det där så förstod jag att det faktiskt istället är spåren av väldigt tidiga arkeologiska undersökningar. Ja, eller arkeologiska. Men kring 1820 så grävde nämligen amiralitetsapotekaren Moses Söderström och hans fornsakssamlarkollega löjtnanten vid flottans fortifikationskorps Pettersson ut ett antal gravar här då. Och det gick till på så vis att de grävde en liten grop i mitten av det som de uppfattade som gravarna eller gravanläggningarna då. Och så tog de tillvara de fynden som de hittade där. Men de gjorde ingen egentlig dokumentation, utan det var bra undersökningar på det viset, tyckte de. Och då kan man ju säga att mellan de här fornsakssamlarnas undersökningar kring 1820 och den mest avancerade utgrävning som jag själv projektledde under min tid på UV, nämligen den omfattande undersökningen av en gravmiljö från yngre bronsålder i Gualöv i nordöstra Skåne, så ligger det ju en lång och nästan fantastisk utveckling av metoder och perspektiv kring gravar och hur man kan undersöka dem och se på dem. Och i Gualöv så kunde vi ju arbeta med ett ritualperspektiv där vi tog för givet att en grav inte är en ensam händelse utan en serie av meningsfulla handlingar, en ritual. Och vi kunde stödja det perspektivet med en metodik som innefattade ytavbaning av den här gravmiljön då, som möjliggjorde att vi kunde urskilja och dokumentera olika andra spår än, av olika handlingar än själva gravmonumenten och begravningarna. Vi kunde också jobba med en stratigrafisk metod som gjorde att vi kunde reda ut mikrohändelseförlopp inom de här olika konstruktionerna på gravfälten. Och vi kunde ha stöd av avancerad digital inmätning och GIS-hantering i fält. Vi kunde ha ett avancerat provtagningsprogram med serie KOL-14-analyser och makroprovsanalyser som gjorde att vi kunde göra en ganska detaljerad kronologisk skiktning av den här platsen då. Och en rekonstruktion av miljön, hur det förmodligen såg ut under yngre bronsålder då. Och vi kunde också ha en nära samverkan med en osteolog på plats som dessutom var särskilt intresserad av att just reda ut brandgravskicket, nämligen Carolina Sini. Och då kan man ju säga att de här olika
ja, vad ska man säga, mer avancerade metoderna som vi kunde arbeta med. Det var ju ingenting som vi hittade på just i Guralöv, utan alla de här sakerna är saker som har utvecklats under lång tid. Då. Den här nära samverkan med osteologerna, det kanske kom någon gång före andra världskriget. Avancerad provtagning vad gäller KOL-14, det är väl 50-60-tal då kanske. Ytavbaning, ja, när det gäller gravmiljö så började man med det någon gång på 80-talet i Skåne och Blekinge. Stratigrafiska metoder kommer kanske under 1990-talet. Digital inmätning och GIS-teknik, det är kanske mer sent 90-tal och tidigt 2000-tal. Man kunde börja arbeta på allvar med det då. Och alla de här olika resurserna gjorde ju också att bearbetningen av stoffet från Guralöv i jämförelse med tidigare undersökningar av liknande miljöer så kunde vi faktiskt säga nya saker om brandgravskicket, om bronsålders samhälle och också om hus i begravningsritualer som jag var lite special intresserad av då. Och med resultaten från den här från Guralöv i bakfickan så kunde jag också gå vidare och titta på en rad tidigare undersökta välkända platser från bronsåldern i Sydskandinavien som man faktiskt kunde börja tolka och fundera på lite andra sätt då, till exempel som Trappendal då, väldigt välkänd plats ju. Och eller en del av de här platserna var ju också några av den sydskandinaviska bronsålderns mest kända monument som Lusehöj i Danmark. Och jag har fått ganska bra respons på det mesta av det här faktiskt med husen i begravningsritualerna får jag väl säga. Så den första poängen som jag skulle vilja göra här idag då, det är att det finns ju i det stora hela en väldigt lång och fortlöpande metod- och perspektivutveckling kring gravarkeologin som också kommer att fortsätta. Det är ju inget som stannar av. Och att man då har kanske kört fast lite här och var då, som kanske just nu i Stockholms län. Det gör ju inte att man kan säga att nu har vi all relevant kunskap om järnålderns gravar, det tycker inte jag i alla fall. Därför att nya metoder och perspektiv kommer ju hela tiden att förändra de bilder man gör sig. Både av vad vi tror oss kunna veta utifrån gravarna och av hur vi tolkar tidigare gjorda undersökningar. När man går tillbaka till gamla klassiska grävningar idag då, så visar det sig i princip alltid att när man kommer med nya metoder och perspektiv så ser man dem på ett annat sätt. Titta på Terje Gansums nya tolkning av Osebergs graven till exempel. Eller titta på de efterundersökningar som man gjorde av den vikingatida Mammengraven. Man med nya metoder undersökte den igen och fick en helt ny uppfattning om hur den var konstruerad. Och man hittade en massa saker man tidigare missat och så vidare. Då. Så det här är ju förändring hela tiden. Och för det andra då, där man i ett ritualperspektiv kan binda ihop olika typer av handlingar och deras spår till komplexa tolkningar av den enskilda gravmiljön, så måste ju också gravmiljöerna och deras interna utvecklingar i sin tur ses som pusselbitar i kontextorienterade landskapsarkeologiska förståelser av olika områden och de människor som har bott i dem. Så om det är samhället man är ute efter så kan vi inte heller sluta undersöka gravmiljöerna eftersom de också säger väldigt mycket om sina landskapsrum. De blir meningsfulla inte bara i sig själva utan också som delar i större helheter när man kopplar dem till olika förändringar och händelseförlopp i sina landskapsrum. Och det gäller ju även de mest basala saker som kronologi, social status, familjemönster, kulturell förändring, kontaktmönster och så vidare då. Det går ju inte att strunta i att ja, låta bli att undersöka just gravmiljön om man är intresserad av historien eller det speciella landskapet. Och Gunnar Anderssons egen avhandling som han nämnde om just Valsta och Skälby är ett bra exempel på gravmiljö. Jag kan säga väldigt mycket om människor, kulturella och religiösa förhållanden på två näraliggande platser men med ganska väldigt olika specifika historier då får man ju säga. Förhållandena i Valsta är inte alls de samma som i Skälby vilket också bygger två ganska olika berättelser på det lokala planet då, trots att vi kanske tyckte då att vi visste så mycket generellt om järnålderns gravar. Så den andra poängen då är ju att gravarna och gravmiljöerna i moderna arkeologiska synsätt inte är isolerade objekt utan också viktiga pusselbitar i förståelsen av större sammanhang då. Och så måste man ju ta upp då för det tredje det som också är så spännande med just arkeologi att man faktiskt aldrig riktigt kan vara riktigt säker på vad man verkligen ska finna.
Vem kan säga säkert vad som ska framkomma på en viss plats innan man undersökt den? Vem hade väntat sig Lunden i Lunda, Viet i Lilla Ullevi, de skillnader mellan Valsta och Skälby som Gunnar kunde bygga en avhandling på, eller de folkvandringstida kammargravarna i Sylta? Vi hittar ju faktiskt nya och oväntade saker precis hela tiden, just på de ställena där vi kanske trodde att vi visste allt. Ingen skugga över arkeologikonsult eller Martin Rundqvist. Det var ju många inblandade i Sylta har jag förstått det som, men det är ett ganska bra exempel i sammanhanget där man var ganska säker på vad det här var innan man grävde i det, om jag förstått det rätt. Så om man ska vara precis säker på att verkligen kunna prioritera bort det som är oväsentligt så skulle det förmodligen krävas ett ganska kraftigt utbyggt och betydligt mer kostsamt förundersökningsredskap som jag inte är säker på att man vill ha. Så den tredje poängen är att det är svårt att förutsäga vilka gravmiljö eller gravar som egentligen kan prioriteras bort innan man har undersökt dem relativt ingående. För det fjärde så är det ju så att all relevans och allt värde när det gäller gravundersökningar faktiskt inte skapas i samband med själva undersökningen. Materialet från Mälardalens järnåldersgravar är också föremål för forskning i ett längre perspektiv och inte minst hos oss på Historiska museet faktiskt. Tillsammans med Naturhistoriska riksmuseet så är vi det museum i Sverige som tar emot i särklass flest forskarbesök och vi är en viktig forskningsmässig infrastruktur helt enkelt. Och varje år så har vi mellan 300 och 500 forskarbesök i samlingarna och just i år så har vi börjat kartera lite vad de här besöken faktiskt leder till, vad det är för värden som egentligen skapas där. Och under första kvartalet i år då så kan man ju säga att de besök som hittills har varit har handlat om 13 doktorsavhandlingar, 6 monografier, 21 vetenskapliga artiklar, 2 tv-program och en populärvetenskaplig bok. Så det händer ju en del i magasinen också faktiskt. Och alla de här besöken handlar ju inte om att studera just material från Mälardalens järnåldersgravfält, men det är faktiskt inte särskilt ovanligt heller. Under min tid som järnåldersantikvarie så tog jag emot en lång serie sådana besök som faktiskt handlade om just de folk som ville titta på saker från gravfälten. Så, för det fjärde så har materialet ett värde även efter undersökningarna och precis vilka föremål som man ska finna eller vilket värde som forskningsmaterial som de kommer att få i slutändan är också ganska svårt att veta på förhand. Så nu skulle man ju kunna säga då att visst, det finns stora olika typer av värden som jag har pratat om, men de värdena skulle man kanske kunna komma åt då, även om man nöjde sig med att arbeta med någon slags basnivå där man generellt förenklar dokumentation och generellt prioriterar ner just gravundersökningar. Men min egen bestämda uppfattning i alla fall är att de värden som finns i arkeologiska utgrävningar till stor del måste tas tillvara just i samband med undersökningssituationerna. Alla platser är olika och har olika förutsättningar till vilka frågeställningar och metodik måste anpassas. Att komma med någon slags förenklad standardmetodik som man tror att ska funka i alla lägen, det tror inte jag på. Och det tror jag att man inte kommer att kunna ta tillvara de särskilda värden som finns i de gravmiljöer som verkligen har sådana särskilda värden. De frågor man väljer vid undersökningar kommer alltid att i stora delar avgöra utfallet och ibland så måste man kunna välja ambitiösa frågor och ambitiösa metoder, menar jag. Så har vi, ja det är något konstigt med min PowerPoint märkare hoppat märkligt här. Jag får skylla på någon annan. Men det kanske går att läsa ändå, jag vet inte. Men så har vi också det här med samhällsrelevans då, eller värden förutom det strikt arkeologiska kunskapspotentialen kring vad som hände förr i tiden. Och ämbetets föreskrifter, liksom undersökningar som till exempel Anders Kritz rapport som han gjorde 2010 med flera har ju talat om att det kan finnas olika typer av målgrupper för arbetet med arkeologiska undersökningar, arkeologiska utgrävningar. Kan kanske framförallt också arbeta med att ta tillvara pedagogiska värden när det gäller järnåldersgravfält, tänker jag mig. Anders Kritz har ju, ja nu ser det helt konstigt ut här, men Anders Kritz har i alla fall arbetat med att han menar ju att det finns olika typer av kunskapsvärden då. Det finns ett strikt vetenskapligt värde, men det kan också de pedagogiska värdena kan ju vara kunskapsvärden i så mån att det kan vara värdefullt att kunna förmedla kunskap utifrån särskilda miljöer då. Och han har också skrivit om visuella, estetiska, känslomässiga, identitetsskapande och symboliska värden. Så om man då börjar tänka
i termer av olika slags tänkbara målgrupper så kan man ju omformulera grundfrågan för det här seminariet till för vem är hjärnåldersgravfälten färdigundersökta? För jag är inte säker på att det är det för alla tänkbara målgrupper. Och man skulle också kunna fråga sig då, vad är det som kan utvecklas i undersökningarnas potential att ge värden utöver att tillföra den vetenskapliga kunskapen som ju var frågan här idag då. Och slutligen så menar jag också att det finns en etisk aspekt när det gäller just mänskliga kvarlevor, vilket jag tror att de allra flesta människor håller med om. Och det handlar då kanske om gravarnas speciella symboliska och känslomässiga värden, om man ska prata med Anders Kritz. Det här är en modifiering av det halländska Sannagårdsgravfältets komplicerade och, om man får tro Tora Telius, starkt religiöst och symboliskt laddade och meningsbärande hantering av mänskliga kvarlevor. Människor i det förflutna fäste liksom idag stor betydelse vid handlingar, handlingsmönster och kulten kring de döda, deras kvarlevor och platser. Och jag menar att ett sätt att respektera det är en professionell arkeologisk hantering av just de här lämningarna och platserna. Jag tycker kort sagt och något hårdraget att det känns ovärdigt att bulldosa just gravmiljöer. Man måste alltid värdera och prioritera när det gäller arkeologiska undersökningar. Och jag är kanske snarast en vän av en mer utvecklad och differentierad prioritering egentligen. Där man bland annat kanske mer målinriktat kan arbeta även med andra värden än de traditionellt vetenskapliga och inte minst då publika världen. Och jag tycker att det som verkligen är något borde ibland kunna få ökande resurser, medan det som faktiskt inte är så spännande kanske kan nedprioriteras. Men jag tycker inte sådana prioriteringar kan göras på så väldigt generell nivå, utan jag tror att man måste se på de specifika fallen snarare då. Och inte att använda generella måttstockar som att vi till exempel skulle veta allt om järnålderns gravfält i Stockholms län. Det tror jag inte. Det tror jag blir ett alldeles för trubbigt verktyg helt enkelt. Så för att samarbeta lite då, om det nu går att läsa, så har jag försökt att prata om att dels att det finns en lång fortlöpande metod- och perspektivutveckling kring gravarkeologin som definitivt inte är slut. Jag har försökt att betona gravarnas roll också i, vad ska man säga, landskapsperspektiv och samhällsperspektiv som pusselbitar i större helheter. Och jag har försökt att understryka att det i praktiken är ganska svårt att förutsäga vilka gravmiljöer eller gravar som man helt kan prioritera bort eller strunta i. Jag har också försökt understryka att materialet kan ha ett värde även efter undersökningarna och på ganska lång sikt då. Och precis vilka föremål eller stoff som blir värdefulla är inte heller så himla lätt att avgöra på förhand. Jag har också försökt att prata om det här med olika tänkbara målgrupper och funderat upp på frågan kring för vem hjärnåldriska fälten skulle vara färdigundersökta. Och till sist så försökte jag också prata något om etik kring kvarlevor, där jag tror att det finns en sån fråga också i diskussionen kring hjärnålderns gravar och gravfält. Tack för mig.